Mikael Samuelsson heter jag, kallas också för Smule i vår blåvita förening. Har varit aktiv i många år, först som spelare men senare också som ungdomsledare. Och de senaste åren mycket med ungdomshandboll och Skadevik Cup. Det är viktigt att vi får med alla som vill spela handboll. Alla som är sugna ska få möjligheten till att på något sätt då känna på världens roligaste sport. Oavsett fysiska, psykiska eller ekonomiska möjligheter ska vi se till att de får plats på det blåvita handbollståget. Skulle man inte ha de ekonomiska musklerna så är det en självklarhet för oss i IFK att vi går in och tar den kostnaden som det är att spela handboll. Vår blåvita förening är en förening som ställer upp för alla. Gammal som ung, oavsett förutsättningar, så har man alltid en roll att fylla i föreningen. Som ungdomsspelare, som funktionär i våra cuper, i våra matcher. Vi ställer upp och ni ställer upp.